Ten, ten. Det här är de 10 bästa svenska spelarna i VM94-laget som tog brons. Nu kör vi. Nummer 10. Roger Ljung, han kommer smygandes längst bort vid stolpen och nickar in 1-0 till Sverige mot Kamerun i öppningsmatchen. Roger Ljung är nummer 10. Nummer 9. Roland Nilsson, det var han som slog passen fram till kvitteringen mot Rumänien i förlängningen och det var han som satte straffen högt upp säkert i strafflängen därefter. Nummer 8. Claes Ingesson, han satte en straff stensäkert och han gjorde mål i bronsmatchen. Nummer 7. Stefan Schwarz, klippan mitt på planen. Det var han som la frisparksvarianten mot Rumänien, men han fick också rött kort den här matchen. Nummer 6. Jonas Tern, slitvargen på mittfältet. Han gör inte mycket mål, men det är han som ligger bakom att Sverige faktiskt gör mål. Jonas Tern. Nummer 5. Henrik Henke Larsson. Det var han som satte iväg skottet som tog i ribban som gjorde att Dalingo sätta 2-2 mot Kamerun. Det var han som gjorde det snygga målet i bronsmatchen och hans straff slickade stolpen. McDonalds frågade honom om han skulle göra några VM-mål och han bara, ja visst. Nummer 4. Thomas Brolin, killen på mittfältet som slog fram passet till Kenneth Anderssons mål mot Brasilien. Han gjorde 2 mål mot Ryssland, vet du, snurgrejen. Och han satte frisparksvarianten mot Rumänien, Thomas Brolin. Nummer 3. Thomas Ravelli. Han tog straffen. Det räcker. Nummer 2. På silverplats, Håkan Milhäs, skojar bara. Kenneth Andersson, den här killen, Schengrun. Han gjorde mål mot Rumänien, han kvitterade därmed och fick till straffläggning. Och hans mål mot Brasilien, en höger yttersida över målvakten in i mål. Så jäkla snyggt. Nummer 1. Och på guldplatsen, vem annars? Min namn är Martin Dahlin, killen, den stora kungen i gruppspelet. Han gjorde mål mot Kamerun, han gjorde 2 mål mot Ryssland med huvudet och mål mot Saudiarabien. Och varenda gång jag kollar på fotboll och någon missar en nick så säger jag, Dahlin hade satt den. Vilka tyckte ni var de bästa spelarna under VM 94 i svenska laget? Let me know in the comments så ses vi nästa vecka. Bam!